tror att hon ska ringa till dig. Men jag är ledsen om jag upprepar mig. Jag måste få dig att förstå att hon inte vill. Ibland så tror jag att det skulle vara bra om du fick tala med någon doktor som sa att du borde gå hem och ta några piller till. Du står och väntar precis som en hund. Står och stirrar med vidöppen mun. Som du beter dig vill ingen gå ut med dig. Gör sig klar för att träffa mig nu. Det sista hon behöver är någon som du. Att hon har slängt alla brev, alla presenter, alla dikter du skrev. Och med ringen du köpte gjorde hon likadant. Hon kommer aldrig röra vid dig på samma sätt som hon gör med mig. Hon skulle aldrig låta dig komma in. Du får stå kvar när vi försvinner.